Det är fredag och idag ska vi prata psykologi och roliga aktier att äga. Den optimala uppladdningen inför helgen alltså. Varmt välkomna till Börslunch. Bredvid mig sitter Fredrik Skoglund, förstås kär återvändande gäst, och Kristina Salberg som har lärt mig att man ska göra segertecknet tidigt i en process för att få... Kroppen uppfattar att man då redan har vunnit så att man får bättre självförtroende och kommer lyckas bättre. Vilken Det start. blir så bra sändning idag. Ja, underbart. Du är mångårig sparekonom på Comprice, ska jag säga, snart på väg vidare till nya segrar på Skandia. Har ni gjort några nyårslöften? Vi ska prata om det som ett investeringstema senare. Ett nyårslöfte som jag behåller för mig själv. Hemligt nyårslöfte? Ja, mindre tid på mobilen. Mindre tid på mobilen, Elin? Jag håller inte på med nyårslöften av psykologiska aspekter som vi kommer gå in på sen. Gabriel, du då? Att alltid vara glad och att äta många semlor och vara pessimist på börsen även 2026. Visste ni att Grönlandsbanken är den nya meme-aktien på Köpenhamnsbörsen, upp 7,5% igår? Spännande. Ny information. Venezuela har väl gått upp 250% sedan de tog den. Ja. Jag tror det. Tuff- Det kanske Tuffa trades 2026. Apropå psykologi som vi ska prata om mycket. Martin Blomgren hade en intressant graf i Börsfrukost i morse. Jag tänkte vi kunde köra en repris på den. Den visade att januari historiskt är en stark månad. Ni ser medelvärdet i rött. Bättre månad än andra. Fredrik, du hade en relaterad verkstadsspaning, va? Ja, alltså verkstadsaktier generellt sett går starkast i kvartal 1. Och det kan ju hänga ihop också det här med att det är utdelningssäsong. Att man vill inte sälja sina utdelningsaktier, verkstad, bank kanske då, tills man har fått sin utdelning. Och då blir det lite mindre säljare och då blir det starka månader kanske. Någon psykologisk börsspaning på Ja, men januari? det är väl det här fresh start-effekten som vi ska prata lite om. Det är ju att när det är symboliska nystarter så älskar vi ju att göra lite bokslut och börja om och göra mer. Så att vi gör ofta mycket i början på en ny tid. Jag tänker också att man omallokerar och funderar lite på i sitt privata sparande också. Men det är inte bara vi som omallokerar eller gör affärer. Nej, Rio Tinto och Glencore omallokerar, eller de avdammar sina gamla samtal på att gå samman. Två gruvjättar som kanske kan skapa en global gigant värd 270 miljarder dollar eller vad det nu skulle bli. Boliden och Lundin Mining finns bland dagens vinnare, delvis på grund av det här. Danska skönhetsjätten Matas däremot, som äger Kicks, sänker sina prognoser. Det här får du ta över. Ja, förklaringen verkar vara den svenska konsumenten som väljer bort de dyrare segmentet, vilket då utgör huvuddelen utav Kicks. Aktien var ner över 8% sist jag kikade. Men vi kan väl nämna att L'Oreal å andra sidan stiger 4% på Parisbörsen efter en rekhöjning till köp. Men skulle inte svenska konsumenten må bra i år? Men vi kanske bortprioriterar dyra smink. Ja, och sen så kan det vara att Kicks har väl mer butiker och jag tänker ungdomar som handlar där är nog mer på nätet och handlar. Kan också vara en förklaring. Tackar vet jag, Saab, försvarsjätten man kan lita på, fortsätter att rusa. Den var upp 4% när vi satte pränt på manuset i det här programmet. Antagligen på grund av dels nya robotangrepp från Ryssland mot Ukraina med någon ruskig hemsk missil. Sen har UBS höjt sin riktkurs där också. Trevligare nyheter är kanske att Clas Ohlson, apropå konsumenten, kommit med försäljningssiffror för december i morse. Den organiska försäljningen var upp 7%. December blev därmed deras bästa månad någonsin. Det här för tankarna. Ja, aktien rör sig inte så mycket. Jag kan även nämna att det ser ut som att Pandora har kommit med uppdateringar utav sina siffror. Aktien faller 3% på Köpenhamnsbörsen på det. Jag ska kika närmare på dem. Men Rusta tänker vi på, eller hur? Rusta och Klasse. Du gillar Rusta i alla fall. Ja, Klasse har ju varit en fantastisk aktie. Nu har den haft ett tufft här ett tag. Men vad gäller konsumentaktier så finns det ju också en annan aspekt man ska tänka på in i 2026. Det är ju att kronan har ju stärkts mot dollarn och även euron. Så att, och Rusta flaggar ganska tydligt för det i sin senaste kvartalsrapport att från och med nu så kommer de ha medvind på inköpspriserna. Så att då har vi ett år
framför oss där de kommer ha liksom bättre inköp för att kronan är starkare. Så att det kommer börja gynna. Innan hade det varit en liten missgynning för norska kronan har varit svag, de har stor verksamhet där. Så att det finns väl också de som har mycket inhemsk försäljning då, Rusta och även Clas Ohlson och sådär. Där finns ju den här aspekten att valuta kan främja dem in i 2026 så att vinsterna blir lite högre. Och sen så i Rustas senaste rapport också så var de ju också jättetydliga med att det var ett jättestarkt kvartal och de flaggade för att december hade börjat väldigt starkt. Så att jag tror att det är en aktie. Och tittar man på caset, om man ska bara ta det då, de öppnar ju väldigt mycket butiker. Så det, jag tittar i siffrorna, det är väl 15% tillväxt nästa år och det kommer ligga kvar ganska lång tid, de här butiksöppningarna då. Så att Rusta är ju en aktie som kan nog leverera runt 10% tillväxt eller till och med lite mer per år kommande 3 åren då. Så att jag tycker fortfarande det är en ganska bra aktie och det är ju ett litet spel på den svenska konsumenten. Förhoppningsvis är det att Kicks är en outlier och att konsumenten med lägre räntor, lite mer bättre disponibel inkomst kommer igång under 2026. Apropå det då, Thule har ett investerarmöte med marknaden i eftermiddag, alltså vem som helst får ringa in, tror jag, inte bara analytiker. Du har inte varit i Köpenhamn själv, men det pågår en investerarkonferens där. Ja, och det kom några signaler att de hade varit lite försiktiga där i alla fall. Det var i alla fall tolkningarna. Så att det kanske inte blir så jättemunter konfkål, vem vet. Jag tycker det där var bara cliffhanger till att vi kanske ska prata lite munters alldeles strax. På tal om konsumentens återkomst så är ju det tema vi pratar om nästan varje dag här tycker jag i Börslunch. Vi pratar också väldigt mycket om AI och vi har en bild från dig, Christian, lite modifierad kan jag säga att den är för att det finns inga förklaringar. Nej. Och jag drog själv till med en lite kraftigare rubrik än vad som var planen. Ja, men härligt. Ja, men det är så här, vi älskar historien, men vi litar inte på den. Så att så fort vi går in i vår egen samtid så tänker vi så här, nu blir det annorlunda. Som just nu så tänker vi, det är ändå någonting helt annorlunda som nu kommer att förändras. Men om vi tittar historiskt så kan vi se att det har hänt mycket olika teknikskiften. Nästan varje teknikskifte har 2 delar. Först är det domedagsprofetier och nummer 2 är att det inte blev någon domedag, att det liksom försvann. Exakt hur skulle symaskinen förstöra mänskligheten? Ja, då trodde man att kvinnor skulle förlora helt sin kreativitet och bli apatiska. Robotar, exakt. Och vilja böcker, det skulle göra att vi skulle bli helt, inte sluta tänka själv och bli helt okunniga. Datorn är tydligt att jobben skulle försvinna och det är väl lite så vi säger med AI. Bilen, då trodde man faktiskt fysiskt. Och det här är liksom inte på massa såna här konspirationsteoretiker utan det här var forskare och läkare och politiker som trodde det här när det här hände. Att till exempel bilen då över 30 kilometer i timmen skulle inte kroppen klara fysiskt utan då skulle vi liksom bli förstörda i hjärnan. Så att det är superintressant och det här förklaras egentligen beteendemässigt för 2 olika saker. Det ena är recency bias. Vi tror på sånt som är väldigt, som vi har sett nyligen, mycket mer än sånt som är tidigare. Och sen har vi då availability bias och det är att något som är lätt att komma på, något som vi kommer ihåg, det tror vi också är mycket mer sannolikt. Till och med aktier är ju så här, man kan se att i genomsnitt en aktie med ett lätt namn köps oftare än en aktie med ett svårt namn för att man känner igen det lite, tror man. Så man tror mer på den aktien. Ja, men det stämmer ju också om man tittar på en lätt verksamhet är lättare att köpa än någon som är, även om vinsttillväxten är mycket högre än något annat. Så. Man förstår inte vad som gör. Det finns ett ganska hemskt exempel också som är att vi tittar varje dag på tv och ser att man vinner mycket på Triss eller på lott och sånt där. Och det är faktiskt så här, om jag idag som är medelålders och frisk skulle gå och köpa en lott idag och sen är det dragning om en timme, då är sannolikheten större att jag dör under den här timmen än att jag får 7 rätt. Så det är ganska liten sannolikhet får vi hoppas på att vinna på Lotto 7 rätt. Men också liten sannolikhet för att dö. Men betyder det att vi ska vara inte så rädda då kanske för AI, att AI ska ta alla jobb och vi ska liksom, världen ska tas över utav robotar? Det är inte annorlunda den här gången. Det händer nya saker. Vissa jobb kommer försvinna, vissa jobb kommer tillbaka, men vi kommer fortsätta som människor. Det är det som inte förändras. Liksom.
Nej, men på börsen så är det ju ändå så att där går det ju upp och ner varje dag. Att, som när vi ska komma till det, men Nvidia kom ut häromdagen och sa att de kan ha chip som klarar 45-gradigt vatten istället för 60-12 som det var innan. Då gick ju Munters rakt ner och sådär. Men när man lyssnar med bolaget, det är inte så mycket som... det kanske blir lite mindre vätske och lite mer luft som du använder då. Men AI på börsen, där vill den verkligen... det är heaven or hell varje dag nästan. Det är väl lite samma sak tänker jag med försvarsaktierna med Saab som gick dåligt på fredsförhandlingar men går bra på krig, cyniskt nog. Men att det är väldigt så volatilt. Ja. Gillar du Munters? Jag var fascinerad av att den var ner 8,6% på ett tal om vattenkylning eller vattentemperatur. Ja. Det känns väldigt extremt kan man tycka. Nej, men vi gillar Munters av olika skäl, men som 50% idag är ungefär datacenter, eller det kommer bli det in i nästa år. Så uppenbarligen så spelar de på den trenden, så det är något positivt. Sen har de det andra affärsområdet, AirTech, som är mer generell verkstad. Och sen har de en digitaliseringscase. Men det här AirTech då tänker vi att verkstadsaktier har gått ganska bra och liksom, vi hoppas ju att det ska komma en vändning tillbaka och sådär. Och då kommer Munters, då har de dels en liten turboboost i datacenter och sen så får de generell uppgång med sig då. Och sen har de gjort ett väldigt, väldigt bra jobb måste man säga. Det här förvärvet de gjorde av Geoclima i Italien som är ett av de skälen till varför de har fått så mycket ordrar på slutet då på datacenter. Så att, men management gör ett riktigt bra jobb. Och sen är det en aktie som inte riktigt så många gillar egentligen. Så att det borde finnas mer köpare än säljare. Man har ju gillat att ogilla den, känns det som, väldigt mycket. Men tidigare argument emot den här har varit ganska mycket att liksom, prislappen har varit dyr tidigare. Hur ser värderingen ut på caset nu? Nej, men värderingen är inte ansträngd på något sätt. De har ju haft en liten... men de har en balansräkning som används. Det har också varit ett motargument liksom. Men framförallt har det varit det här att AI kommer det verkligen hålla. Var Claes Forsströms liksom försvarstal bra? Tyckte du man lugnade oron efter den här svackan vi pratade om häromdagen? Ja, men jag tror det i alla fall. Det är ju svårt att veta, men du behöver ju chippen och sen så behöver du någonting som tar luften eller värmen därifrån då. Och om det ska vara vätska eller om det ska vara bara fläktar. Munters har ju båda produkterna så att säga. Så att det var nog ganska bra. Det är ju 9 januari idag, eller hur? Men vi kan fortfarande säga gott nytt år till varandra. Ja, så vi kan säga nytt år, samma psykologiska modeller. Så det är inte bara nya möjligheter utan det är bara precis samma sak som det blir varje år. Vi har ytterligare en till bild av de psykologiska fenomenen. Men kan inte prata lite om det här att vi fokuserar så mycket på att en omstart så fort det blir första januari. Ja, precis. Vi blir väldigt motiverade vid liksom, symboliska starter. För det är ju inte så rationellt egentligen för att det är bara en ny kalendermånad eller någonting. Men forskning visar att det påverkar oss väldigt starkt. Och då kan man ju se att till exempel så på ordet diet är det 80% fler som googlar på nyårsdagen. Så man vill liksom göra något nytt efter de här helgerna. Och sen finns det också, det är inte bara nystart utan det är också avslut. Och då kan man se att till exempel de som springer maraton för första gången så är det är 50% större sannolikhet man gör det när ens ålder slutar på en 9, alltså vid 29, 39, 49. Är det någon som har gjort något sånt vid en sån tidpunkt? Jag sprang Lidingöloppet när jag var 29. Here we go. Ja, jag vet inte om man har 30-årskris, då är man ju så ung och obefläckad. Ja, nej, men det kanske var att du kände att jag vill i nästa decennium vara någon som är lite mer... Ja, men jag trivdes inte med det. Jag är tillbaka till att vara en slöfock. Men det här är ju då förklarat av mental bokföring och det är ju så att vi vill framförallt pengar lägga dem i olika skålar beroende på hur vi har tjänat dem och vad de ska vara till. Till exempel skatteåterbäringen slösar vi otroligt mycket mer än lön då, trots att det är samma pengar. Men det här gör man också med dåliga vanor och man liksom gör bokslut i tid, sin identitet. Så när någonting slutar så vill vi gärna göra ett bokslut, hur har det gått, och så vill vi bli bättre nästa gång. Och det är från evolutionen faktiskt också, för att vi följde mycket cykler på den tiden. Det var ljus
ljust, mörkt, sommar, vinter och sådär. Så att vi påverkas mycket av det, och då var det, sluten var möjlighet för att liksom avsluta någonting, och det kan man faktiskt se i sporter. I slutet på halvlekar och slutet på matcher så gör man i genomsnitt mycket fler mål än vad man gör under resten av tiden. Så att det Gör du funkar fler fortfarande. affärer i slutet på månaden, kvartalet eller året? Nej, det är nog inte. Men- Möjligtvis i slutet av året gör marknaden det. För att då är det liksom årsrapport som ska visas upp. Då kanske man inte vill ha för mycket kassa. Och så där. Då kan det nog göras en del affärer. Och sen så, lite så. Jag kommer ihåg att vi brukade göra inför halvårsvis, eftersom man behöver redovisa, så just såg vi till att det var liksom jämna siffror. Det var nollor, liksom. Det var inte ojämna poster som vi hade i fonden. Det tänkte jag gå in på också. Apropå årsskiften gillar vi ju jämna siffror på börsen. Nu pratar vi om Dow Jones index på 50 000 och det är liksom, man älskar de här nivåerna. Vi är väldigt primitiva där ute, trots att vi jobbar med avancerade saker. Vi lever precis som vi gjorde på savannen. Våra hjärnor har inte liksom utvecklats. Vi har ju levt på savannen och grottorna så otroligt mycket längre än vad vi har levt i den här verkligheten. Så att det är bara att förstå. Fredrik sa det. Vad sa du? Fredriks hjärna har väl i alla fall utvecklats. Han sen kan savannen lite tiden. extra kanske. Inte troligt. Ja, ska vi gå vidare? Ska vi ta ett bolag nu efter det här? Det är stora... Jag funderar på vad jag har skrivit här. Jo, men nytt år, nya möjligheter, men också nytt år betyder alltid också att SEB har sitt stora seminarium nere i Köpenhamn. Du har inte själv varit där, men du kanske har fått lite rapporter om hur känslan var. Det är ju väldigt stort och väldigt mycket folk där, väldigt mycket bolag. Ja, nej, men känslan har väl varit generellt sett att det var inte så mycket nytt egentligen. Det är vissa bolag som sticker ut lite försiktiga, men generellt sett lite mellanmjölk skulle jag säga att det var i år. Det brukar ju alltid vara något tema, men i år är det väl lite mellanmjölk då, vad jag har hört. Jag tyckte att det var spännande. Man kunde mäta intresset på ett bolag baserat på vilket rum de fick ta det i, 2, hur många som väl var i det rummet. Ja, och där finns det väl några... Det är mycket folk, så det finns väldigt mycket intresse och mycket internationella investerare. Och sen så är det väl några... De flaggar att det kommer kanske nya bolag till börsen. Där var det stort intresse i något bolag och sådär. Så att, Spännande. Ska man köpa det där det är färskt folk i lokalen? Är det liksom... Jag tror ju inte riktigt på det egentligen, utan, men så har det väl, jag har ju, alltså sista åren så har det ju varit tufft för småbolag. Och småbolag där, det är ju inte poppis om man tittar på Avanza och Nordnets tabeller, liksom det säljs mest liksom. Men på lång sikt så är jag ju ganska övertygad om att småbolag kommer växa vinsten snabbare än stora bolag, och det är det jag vill investera i då. Så att, och just bland småbolag är det nog inte mest faktiskt, utan de större bolagen har nog mer publik idag. Visst var AQ där också? AQ var där, också ett litet spel på AI då. De är ju en underleverantör till ABB som har stora leveranser in till datacenterna. Och det flaggade väl de där att just datacenter kommer bli en tillväxtfaktor för AQ kommande åren. Vad är det de gör åt ABB som har datacenterkoppling? Så som jag har förstått det hela så går det från lågspännings till mellanspänningsprodukter då, som ska ge energi till datacentren. Det är massa fördelar med det där. Bland annat får du ett inbyggt batteri etc. Och där är AQ den enda underleverantören till ABB. Och ABB har tagit ganska stora order där tydligen. Det är väl ett bolag vi gillar, AQ. Välskött, välstädat, om fina marginaler. man skulle vara djävulens advokat skulle man kunna säga att de har gjort sin främsta marginalförbättring och att bolaget nu blivit dyrt. Jag vet inte, vad säger du om den? Ja, det är ju dyrare än historiken då. Men samtidigt har de ju en väldigt stor kassa. Så att de kommer väl göra lite förvärv. Så att jag menar, om du har 5% tillväxt kanske organiskt, det är bra. Så lägger de till förvärv på det då. Så det borde kunna bli 10% plus tillväxt på det här ändå kommande åren. Så att, Jag gillar att de kör måttet EBT istället för alla andra bokstäver. De är inte så mycket för justeringar. Nej. Några datapunkter. Vi nämnde Thule som har investeringskonferens i eftermiddag. USAs högsta domstol ska ge besked, tror jag i alla fall, i frågan om vissa av Donald Trumps tullar är lagliga eller inte. Lite svårt att greppa exakt, men vi får också en amerikansk jobbsiffra, 1430, prognoser på mellan 50 och 60 000 nya arbetstillfällen. Något som upphetsar er av de här punkterna? Arbetssiffrorna är viktiga. Det är de första som är på riktigt då efter nedstängningen. Spännande. Avslutningsvis, då vi pratade om
viljan att göra förändringar vid årsskiften. Jag var dålig på nyårslöften själv. Har du något tips, liksom mig som vill förändras? Ja, men jag tror det är så här lätt att skratta när man är på gymmet åt alla som är på gymmet i januari. Man tänker gud, så de kommer inte fortsätta sånt där. Men det här är liksom en av de grundläggande mekanismerna för vårt beslutsfattande, att göra nytt, att börja om. Och som vi pratade om innan också, att om man gör det och gör en struktur av det också, att man säger så här, att man sätter ett mål som är nåbart, inte så högt, och att man sätter tid och korta små delmål, då är det lättare att uppnå det. Så att strukturera upp det här nya som vi vill göra varje år tror jag kan funka. Massa bra tips. Både aktietips och hur vi kan bli bättre på att ta beslut. Hur är vår struktur? Vi har börslunch imorgon. Nej, för det är lördag. Men vi är tillbaka på måndag. Det är en ny start. Vi kan fundera på vad nya koncept vi ska införa. Vilken tid? Kanske ska byta tiden. Nej, 11:45 är vi tillbaka. Vi är samma gamla vanliga, precis som vanligt. Det känns tryggt. Trevlig helg. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.